Slutat. Svaret är ja. Kammaren övergår då till att behandla justitieutskottets betänkande nummer 10, polisfrågor. Först anmälde talare här är Fredrik Lund Sammeli, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vi ska nu debattera ett betänkande som samlar alla motionsyrkanden kring polisfrågor från den allmänna motionstiden hösten 2018. Och jag vill inledningsvis yrka bifall till reservation 14 samt yrka avslag på allt övrigt. Vi anser inte att några tillkännagivanden behöver göras. Gör vi det här för att vi är ointresserade av polisfrågor? Definitivt inte. Inte heller för att alla förslag är dåliga och saker vi med kraft vill motverka. Nej, vi gör det helt enkelt för att väldigt få av dessa förslag tillför något nytt eller bättre till det arbete som redan pågår. Vi har under de senaste åren med kraft reformerat polisen. Vi genomför en historisk stor satsning och höjer anslaget till polisen med över 7 miljarder. Parallellt med detta har vi påbörjat ett arbete med att renodla polisens arbetsuppgifter och införa nya former för att kunna följa upp polisens resultat i det lokala arbetet och samtidigt fördubblat antalet som utbildas till polis. Vi har genomfört ett 30-tal straffskärpningar mot bland annat grov narkotikabrott, grova vapenbrott, våldsbrott och organiserad brottslighet samt lagt förslag om ny lagstiftning kring blåljussabotage för att polis och annan blåljuspersonal ska kunna få ett bättre straffrättsligt skydd. Allt detta är arbete som gjorts under den socialdemokratiska ledda regeringen under de senaste åren och gör skillnad. Och nu fortsätter vi det reformarbetet. I regeringsförklaringen presenterades en rad frågor som vi redan jobbar med. En del frågor utreds som sig bör. Och i vårt nya mittensamarbete mellan Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Centern och Liberalerna pekar vi i januariavtalet ut ytterligare områden. Däribland de viktiga målsättningen om 10 000 fler polisanställda fram till 2024. Samt att aktiviteten i polisyrket ska förstärkas genom bättre villkor. Allt detta gör vi för att det för oss, fru talman, inte råder några tvivel. Brottsligheten utgör ett hot mot hela det demokratiska samhället och ska bekämpas med alla medel. Polisen ska ha god förmåga att utreda brott och finnas där de bäst behövs. Ett starkt samhälle är en förutsättning för ett tryggt Sverige. Och det krävs en kompromisslös kamp mot brotten och brottens orsak. Vi vill ha en effektiv och lokalt förankrad polis som ges rätt förutsättningar att göra sitt jobb. Vi kan inte acceptera att människor känner otrygghet i sitt bostadsområde på grund av kriminella gäng, att utredningar läggs ner av resursbrist eller att den som bor på landsbygden är osäker på om polisen kommer. Det är till polisen du vänder dig i de mest utsatta situationerna i livet. Deras insatser är avgörande för vår trygghet. Och det är polisen med sina befogenheter som är den yttersta garanten för att lag och ordning upprätthålls i vårt samhälle. Därför krävs en lokalt förankrad polis som har en nära relation till medborgare, kommun och företag. Och det är när polisen känner de som bor och verkar i ett område de kan bedriva ett riktigt effektivt polisiärt arbete. Fru talman, Sverige är i grunden ett tryggt land, men vi har problem som vi måste möta med kraft. Därför har lagar skärpts för att bekämpa terrorism, knäcka den organiserade brottsligheten och få mäns våld mot kvinnor att upphöra. Kriminalitetens utveckling i Sverige oroar. Den organiserade brottsligheten har vuxit och tagit sig djupare in i samhället.
De särskilda områdena som polisen har identifierat har ökat i antal över tid. Skjutningar och öppen narkotikahandel har varit problem under lång tid. Och i vissa bostadsområden har de kriminella en stark påverkan på lokalsamhället. Det är när kriminella lyckas skrämma boenden till tystnad som polis, skola och socialtjänst har svårt att göra sitt arbete. Och till följd av de åtgärder vi har vidtagit så ser vi förbättringar. Till exempel när det gäller skjutningar och att fler kriminella nu sitter häktade. Men vi måste hålla i den utvecklingen långsiktigt. Otryggheten och utsattheten är större i resurssvaga områden men är inte begränsade till dem. Problemen med stöldligor, ett ökat antal anmälda sexualbrott och narkotikamissbruk är exempel på problem som finns i hela vårt land. Och brottsbekämpningen måste fungera i alla delar av Sverige. Vi måste bekämpa brotten samtidigt som vi bekämpar brottens orsak. Den långsiktigt bästa brottsbekämpningen är att bygga ett samhälle där de sociala klyftorna är små, där alla har rätt till ett arbete, där kvinnor och män har lika mycket makt och där barn och ungdomar har trygga uppväxtvillkor. På det sättet är välfärdspolitiken en viktig del av kriminalpolitiken. Ett Sverige som håller ihop. Fru talman, jag vill slutligen kort kommentera förslaget om tillkännagivanden om specialenheter inom polisen och begränsningen av antalet godkända ID-handlingar. Polismyndigheten har behov av att stärka och utveckla polisverksamheten. Och vår uppgift i politiken är att säkerställa att det finns resurser och skapa förutsättningar för att utbilda fler poliser. Inte att i detalj vara inne och styra hur polisen bäst organiserar sitt arbete för att nå bästa möjliga resultat. Hela den omfattande reformering av polisen till en polismyndighet som vi i bred enighet i riksdagen står bakom handlar också om tillit. För oss är det viktigt, en viktig utgångspunkt att Polismyndigheten har uppgiften att planera för och rekrytera rätt kompetens utifrån verksamhetens behov. Det är Polismyndigheten som bäst har kompetens att avgöra vilka brottstyper som ska handläggas vid olika avdelningar och om behovet av olika specialenheter. Och här tycker vi att en majoritet i utskottet tänker fel och kan bara beklaga det. Samtidigt kan jag också konstatera att när det gäller frågan om tillkännagivanden om färre godkända ID-handlingar är det att slå in öppna dörrar. Riksdagen har så sent som förra året redan gjort ett tillkännagivande till regeringen att det behövs en skyndsamt uppstramning av tillgången till ID-handlingar i syfte att minska ID-stölder och bedrägeri. En fråga som nu också utretts, vilket vi alla vet eftersom att utredningen bara för någon vecka sedan presenterade sina förslag, och frågan bereds nu i regeringskansliet. Att i det läget komma med ytterligare tillkännagivande är inte verkningsfullt och riskerar att urholka själva grundtanken med riksdagens tillkännagivande. Tack. Tack för det. Då går ordet härnäst för anförande till Josefin Malmqvist, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, ordförande. Ja, vi är nu inne på vårt femte år där Stefan Löfven är statsminister i Sverige. Och då kan man ju fundera, hur har det gått egentligen? Poliserna, de har blivit färre. Och det finns knappt några poliser på landsbygden idag. Sexualbrotten har tredubblats sedan 2014. Och förra året så hade vi nästan en skjutning varje dag. I det läget så väljer vår regering att skära ner på polisbudgeten med en kvarts miljard kronor. Hur kan regeringen vara så ansvarslös? Jag förstår inte hur man kan titta medborgarna i ögonen. I ett land där otryggheten börjar bli kännbar för alla är det provocerande att skära i polisens budget och samtidigt öka resurserna till Arbetsförmedlingen, för att nämna ett exempel.
Inte minst så ser vi att ökningen av sexualbrotten och att utredningen av sexualbrott bortprioriteras av en hårt belastad polis som istället lägger resurser på mordutredningar. Det ställer krav på omedelbara insatser. Det är därför glädjande att riksdagen idag väntas tillkännage för regeringen behovet av att återinrätta specialenheter inom polisen för att öka lagföringen av exempelvis sexualbrott men också narkotikabrott. För vi har sett att specialistkompetens kan effektivt bidra till att bekämpa och utreda denna typ av brottslighet. Dagens beslut väntas också innebära ännu ett tillkännagivande till regeringen om att begränsa antalet godkända ID-handlingar, och det välkomnar vi. Och förhoppningsvis också en utökad rättighet till kränkthetsersättning till poliser. För det här vet vi är en viktig fråga. Så, fru talman, även om regeringen är senfärdig så fortsätter vi här i riksdagen att sätta press, för vi vet att tryggheten den behöver stärkas nu. Med det sagt så står vi bakom samtliga våra reservationer, men för tidsvinnings skull så yrkar jag bifall till reservation nummer 12. Tack! Tack för det. Då går ordet framförande till Katja Nyberg, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, svensk polis idag har stora utmaningar jämfört med bara för några år sedan. Den nedmonterade sammanhållningen, den allt mer tydliga segregationen leder till en ökad otrygghet, vilket givetvis ger direkta konsekvenser för polisen. Sverige har många mycket kompetenta och hårt arbetande poliser, men vissa problem och tillkortakommanden är uppenbara. Polismyndigheten har idag inga större problem med att hantera sitt förvaltningsuppdrag, men desto större problem att hantera polisuppdraget. Om vi vill att Polismyndigheten ska bedriva en bra och effektiv polisverksamhet behöver polisiär kompetens vara ett krav för de personer som ska leda myndigheten. De senaste åren har vi kunnat se en ökad polarisering i samhället, och tilltron till samhället i allmänhet och polisen i synnerhet i många utanförskapsområden är på tillbakagång. I takt med att dessa områden blir fler till antalet och trångboggheten ökar underlättar det för grovt kriminella att flytta fram sina positioner. Var och varannan dag rapporteras det om skottlossning med påföljd skottskador och många gånger dödlig utgång, våldtäkter, rån som sker utav barn också och annan grov brottslighet. Många av dessa brott kommer till sjukvården och rättssamhällets kännedom, men under ytan finns en ocean av beskyddad verksamhet, droghandel och social misär som utgör grogrunden för brottslighet i framtiden. Grovt våld, ökande våldtäkter och gärningsmän som inte kan lagföras är akuta polisiära frågor som inte kan anstå. För att komma till rätta med dessa utmaningar behöver vi politiker enas över blockgränserna om en långsiktig polispolitik. Polisarbetet är ett unikt arbete som är mycket annorlunda än i stort sett alla andra arbeten. Det ställs unika krav, omgärdas av ett unikt ansvar och yrket har unika befogenheter. Det kräver såväl juridisk kunskap som utbildning inom en mängd områden, praktiska färdigheter och fysisk förmåga. Polisarbete är en blandning av teoretisk utbildning och praktiskt hantverksarbete. Både teoretiskt kunnande och inte minst erfarenhet krävs för att behärska och förstå det fullt ut. Man skulle kunna jämföra det med arbete inom sjukvården eller skola. I kärnverksamheten i skolan är det utbildade behöriga lärare som utbildar. Visst finns det duktiga outbildade lärare, men vi förutsätter ändå att det bästa är att ha utbildade behöriga lärare och att erfarenhet gör dem bättre. Vem skulle vilja operera som en obehörig läkare? Inte ens om man varit med om flera förlossningar får man börja jobba som barnmorska om man saknar utbildning. Det finns tydliga utbildningskrav på vad sjukvårdsbiträde, en undersköterska, en sköterska och vad en läkare får göra. Och det borde inte vara någon skillnad för polisen. Kärnverksamheten i polisarbete är att förebygga brott, att ingripa mot brott och att utreda brott. Och det görs och leds bäst av utbildade och erfarna poliser. Det är därför viktigt att behålla yrkesprofessionalismen polis, precis som det är viktigt att behålla professionella lärare och läkare.
För att bli polis finns en lägsta grund och en 2,5-årig utbildning innan en polis anses vara grundutbildad. Sverige har nog världens bäst utbildade polis. Och vi behöver dessa poliser för att kunna ta sig an de krävande och många gånger farliga arbetsuppgifter som de möts av. Kunskap och färdighet kan aldrig kompletteras av en snabb ökning av numerären av civilt anställda. Man anställer civila polisanställda utan att ha några lägsta grundkrav och utan annan relevant polisiär utbildning än en kort introduktion eller några veckors kurs och förvänta sig att det ska ersätta riktiga poliser. Det är mycket oroande och farlig utveckling. På sikt kan det leda till enskilda misstag. På längre sikt så riskerar det att undergräva tilltron till hela rättsväsendet. Även om många av dessa civilanställda har andra utbildningar, erfarenheter, är trevliga och gör ett bra jobb utifrån de förutsättningar de har, så är det en mycket oroande trend och går stick i stäv med de flesta andra yrken, där man förväntas ha en längre relevant utbildning också polis även med en särskild legitimation. Det finns även ett riskmoment med att ha många civila inom polisen. Det utsätts för allvarliga risker då det saknar utbildning, utrustning och förmåga att hantera farliga och våldsamma situationer som kan uppstå då de utför polisiärt arbete. Allt mer av makten och besluten inom polisen har kommit att styras av icke-poliser, media och populistiska drev, kortsiktiga, oftast inte speciellt välgrundade politiska beslut och inte minst HR-avdelningar som har vuxit och fått all mer makt. Alla organisationer behöver influenser utifrån och det är även viktigt för polismyndigheten att rekrytera personer utanför den egna myndigheten för chefs- och specialistfunktioner. Men själva kärnverksamheten och ledningen inom polisen måste dock utföras av utbildade och erfarna poliser. Det är förödande för verksamheten när allt mer polisarbete utförs och ledningsbeslut fattas av personer som inte har polisutbildning och relevant kunskap om polisarbete. Polisverksamheten är unik och kan inte utföras på samma sätt som ett arbete på Försäkringskassan eller något privat företag. Därför måste poliser ledas av riktiga poliser med polisexamen. Polisiär examen och erfarenhet om polismyndighetens verksamhet och organisation ska vara ett grundkrav i chefstillsättningar som har direkt koppling till den polisiära verksamheten. Som dagens samhälle ser ut är det viktigare än någonsin att polismyndigheten rekryterar chefer som har examen från polishögskolan och erfarenhet av polisiärt arbete. Jag har svårt att förstå varför gång efter annan rekryteras chefer antingen externt eller internt som inte har polisiär bakgrund. Jag är helt övertygad om att det bland Sveriges cirka 20 000 poliser finns gott om bra chefsämnen. Att leda och styra polisarbete ska vara förbehållet de som har den utbildningen och den erfarenheten. Med detta sagt så finns det ett behov av civilanställda eller andra som hanterar uppgiften som i onödan belastar polisen. Polisen har väldigt många uppgifter som inte handlar om att bekämpa brott. En rad av dessa borde polisen slippa för att istället kunna fokusera på just brottsbekämpning. Polisen tar bland annat hand om 60 000 berusade människor varje år. De har inte begått något brott, men välutbildade poliser skjutsar dem, låser in dem i en cell för tillnyktring och håller sedan koll på dem. En betydande del av verksamheten går åt till att ta hand om berusade personer och personer med psykisk ohälsa. Är dessa personer inte våldsamma så borde det vara en uppgift för sjukvården eller någon annan lämplig enhet. Ett annat exempel är att polisen tar hand om hundar, katter och transporterar frihetsberövade personer långa sträckor genom landet. När socialtjänst och andra gått hem är det bara polisen kvar. Polisen tar hand om samhället och många andra inte är närvarande. Polisen finns där året runt. Dygnet runt och gör massa saker som inte syns eftersom dessa uppgifter inte mäts. Om vi vill ha högre polisnärvaro och högre brottsbekämpning behöver vi som politiker se över hur vi fördelar resurserna i samhället. Vem som ska ansvara för vilka arbetsuppgifter, fler chefer och polisanställda med polisexamen och erfarenhet av polisiärt arbete. Polisen är trygghetens väktare. Det är den sista utposten för det som just då behöver hjälp allra mest. Det är viktigt att vi ser just detta. Svensk polis är för viktig för att förvandlas till någon form av post i en budget. Vi måste i alla lägen, i alla situationer, stå upp för dem vi satt att försvara och de lagar vi beslutar om. Det ska känna att vi backar och stödjer, att vi tar deras oro på allvar. Sverigedemokraterna kommer inte att vika en tumme i sitt stöd till den svenska polisen. Jag yrkar bifall till reservation 28. Tack för det. Då går ordet för anförande till Helena Wilhelmsson, Centerpartiet. Varsågod.
Tack så mycket, fru talman. Jag ska börja med att läsa upp ett inlägg ifrån sociala medier ifrån den gångna helgens påskaftonskväll, och jag citerar. Strax efter klockan 11 idag på påskdagen bröt sig någon in och stal min brors fyrhjuling med släp. Troligtvis mötte jag medhjälparen strax före när jag var på väg dit. En mörk Volvo med fyrhjuling på släpet körde förbi grannarna några kilometer bort. Vägkäpparna åkte av. Flera observationer gjordes av människor ut med vägen. Registreringsnummer nedtecknades, det polisanmäldes och vi överlämnade uppgifterna. När min bror ikväll ringer polisen svarar de att de lagt ner fallet. Inte en åtgärd, helt oacceptabelt för ett fordon som är värt 100 000. Det här betyder en fri väg för dem som vill vara kriminella i våra bygder. Slut citat. Det här är en tråkig utveckling. Tyvärr, det är en förfärlig utveckling. Tyvärr väldigt vanlig i dagens Sverige. Fru talman, vi har sedan beslutet om omorganisationen av polisen som fattades i denna kammare följt hur polisen gått från över 20 olika myndigheter i landet till en sammanhållen myndighet. Jag har dessutom följt det på nära håll som ledamot i Polismyndighetens nationella insynsråd. Man kan ju lugnt säga att det har varit en tuff resa för polisen, för en av landets största offentliga verksamheter. En del saker har blivit bättre, en del saker finns kvar att göra. En av de uppenbara bristerna är ju att antalet poliser är och har varit för få. De har lämnat sina jobb, de kanske inte alltid haft de rätta förutsättningarna för att kunna göra sitt jobb. Därför känns det bra att Centerpartiet tillsammans med flera andra partier i januariavtalet enats i frågan om att utöka antalet polisanställda till 10 000 fram till 2024. Attraktiviteten inom polisyrket ska stärkas genom till exempel höjda löner, bättre arbetsvillkor, hålla kvar eller få tillbaks erfarna poliser. Jag väljer därför att inte yrka bifall till Centerpartiets motion om en mer effektiv poliskår, vilket annars är lockande, därför att där har vi tittat på en metod man har jobbat med i bland annat New York. Där ett systematiskt arbete med bland annat mätbara mål har lett till väldigt, väldigt goda resultat. För att kunna utföra ett bra jobb måste polisen också ha tillgång till modern utrustning och sådan utrustning som anses vara nödvändig och behövlig för att kunna utföra ett bra jobb och ett tryggt jobb. Därför föreslog Centerpartiet och Alliansen ett utrustningslyft för poliskåren som bland annat ska syfta till att samtliga poliser i yttre tjänst ska ha modern skyddsutrustning. Och det här är ju otroligt viktigt, speciellt idag, eftersom vi ser attacker på blåljuspersonal, vilket är helt oacceptabelt och en otrolig situation. Man trodde inte detta kunde hända. I och med att vi också blir fler poliser så borde också den fortfarande bristfälliga tillgängligheten förbättras. Vi har telefonköer, långa telefonköer fortfarande. Vi har långa, långa handläggningstider, till exempel för vapenlicenser. Och inte minst måste ju utryckningstiderna ner. Fru talman, i vissa landsbygdskommuner så kan utryckningstiden dra sig mot en timme, över en timme, om polisen alls kommer. Idag känns det inte som att vi har en polis för hela landet. Vi är i en situation där landsbygden många gånger känner sig bortprioriterad. Fru talman, vissa särskilda brott kan man inte vänta på att de ska lösas när den nya organisationen sätter sig eller när vi får mer poliser på plats. Vissa måste man åtgärda, och det nu. Det gäller bland annat att se till att öka lagföringen av narkotika- och sexualbrott. De senaste åren har antalet sexualbrott ökat samtidigt som andelen uppklarade brott har minskat. Centerpartiet menar att särskilda sexualbrottsgrupper med specialistkompetens måste kunna verka i samtliga regioner i hela landet. Och det här får inte leda till att andra resurser går till andra brott och att vissa läggs på hög. Det ena får inte utesluta det andra. Och jag utgår från att regeringen snarast genomför det som utskottet och kammaren idag troligen kommer att besluta, att anföra ett utskottsinitiativ om att inrätta vissa specialenheter
återinrätta inom polismyndigheten så att fler fall av till exempel trafficking och sexköp, sexualbrott klaras upp. Jag vill också i detta sammanhang passa på att säga att jag står bakom samtliga motioner av Centerpartiet, men för tids vinning yrkar jag bifall på reservation 17. Sedan en tid tillbaka i Sverige, jag var inte riktigt klar än. Sedan en tid tillbaka har vi ett antal utpekade särskilt utsatta områden i vårt land, runt om i Sverige. Områden där gängkriminalitet och droger växer och tron på samhällets stöd minskar. Det här är jätteallvarligt. Men vi ska också komma ihåg att det finns saker som är värda även i dessa utsatta områden att visa upp. Inte minst i Vivalla i Örebro, som är min valkrets. Där både gasellföretag, fotbollsproffs och slagerstjärnor ser dagens ljus. Men tyvärr är det ju inte det vi ser i rubrikerna. I dessa områden bland annat så jobbar ju polisen tillsammans med det man kallar myndighetssamverkan. Och det är utför ett mycket, mycket bra arbete. Polisen måste ha hög synlighet och jobba brottsförebyggande tillsammans med kommunerna. Speciellt i dessa områden. Räcker detta? Ja, det återstår att se. Vi måste följa detta noggrant. Inte minst för barnen och ungdomarnas skull. Tack! Tack för det. Då går ordet för anförande till Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, Vänsterpartiet vill ha en närvarande, lokalt förankrad, kunnig polis som finns både i landsbygden och i förorten. Vi vill ha en polis som kan sitt område, som en schysst lön, en bra arbetsmiljö och som vill göra Sverige till ett tryggt land för alla. Polisen har bland de finaste uppdragen man kan ha att skapa ett Sverige för alla som är tryggt, säkert och där vi kan lita på varandra. Men på grund av ökade klyftor i samhället så slits Sverige isär. Klyftan mellan landsbygd och staden är allt för stor. Mellan den ensamstående undersköterskan i Hageby och bankdirektören i Djursholm. Det gör något med människor när klyftorna växer. Man hittar på problem som alltid har funnits och kommer på att de kanske är nya. Man letar efter någon annan att skylla på. Numera är det invandrare som får ta smällen för att Sverige har blivit ett skatteparadis för rikingar där arbetarklassen knappt får ihop till hyran. Och arbetarklassen heter inte längre Jonny och Conny. De heter istället Ahmed och Mohammed. Och de pekas ut som ansvariga för samhällets alla problem. Men det stämmer inte. Det vet vi som är vänster. Men det har blivit allt för enkelt att peka finger på en del av befolkningen som ansvarig för hela Sveriges kriminalitet. Det är särskilt ett parti som använder både polisen och invandringen för att måla upp ett Sverige som är läskigt och otryggt. De använder ord som sexualbrottsepidemi och verkar helt ha missat att MeToo har skett. Istället skyller man hotet mot kvinnor på ökad invandring samtidigt som man hetsar på nätet mot kvinnor som inte delar deras uppfattning. För tittar vi på statistiken så minskar otryggheten över tid. Ökningen av sexualbrottsanmälningar har skett för att kvinnor äntligen vågar anmäla alla de män som har utsatt dem för brott. Det är tack vare alla feminister som har drivit på under MeToo som anmälningarna ökar. Det förstår vilken polis som helst.
Fru talman, jag får inte ta replik på vilka partier jag vill i den här debatten, för så ser våra regler ut i kammaren. Men om jag skulle få göra det så skulle jag ta replik på särskilt ett parti. Fru talman, det behövs fler poliser. Och det är ett problem att så pass många som ansöker till polisutbildningen sen inte dyker upp till själva utbildningsdagen. Det är ett problem att polisutbildningen inte sker på högskolenivå med yrkesexamen. Det är ett problem att polisens löner är så pass låg och så många högerpartier inte förstår grundläggande lönerevisionsförhandlingar. Det är också ett problem att samma partier nu vill in och peta i polisens organisation som fortfarande är ett öppet sår. Och man vill in med politiska pekpinnar och gegga runt. Men det finns också otroligt mycket bra som görs. Och när jag årligen åker radiobil med polisen i Region Öst så blir jag djupt imponerad av varje polis som jag möter. Från polisen som sitter bredvid kvinnan som precis har blivit våldtagen till den polisanställda, den civila polisanställda som utreder barnpornografibrott. Jag har många gånger i den här kammaren lyft frågor om polisens arbetsmiljö, utrustning, IT-kompetens, förankringen i utsatta områden och allt som behöver förbättras. Polisen är en enormt stor myndighet som nu börjar landa efter en väldigt stor omorganisation. Men då gäller det också att politiska partier lägger bort sina snabba och snygga repliker i den här talarstolen och istället ser till att polisens större uppdrag, att skapa ett tryggare Sverige för alla. Men det kommer bli väldigt svårt att göra om inte de ekonomiska klyftorna minskar. Jag yrkar på reservation 24. Tack för det. Då går ordet för anförande till Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vi debatterar polisfrågor i kammaren idag. Och polismyndigheten är inte vilken polismyndighet som helst. De poliser som varje dag går till jobbet, varje kväll går till jobbet, varje natt går till jobbet, de utgör grunden för vår trygghet och säkerhet, och för det förtjänar de ett stort tack. Men de är för få. Sverige har en låg polistäthet och vi har varit överens om i den här kammaren att vi måste satsa på polisen. Vi måste få fler poliser. Vi måste få ut fler poliser i yttre tjänst. Vi behöver få fler utredare. Och därför är det ju så anmärkningsvärt att januaripartierna i sin första budgetprodukt gör en neddragning med 232 miljoner kronor just på polismyndigheten. Rikspolischefen, han konstaterar att det här får konsekvenser. Det här är pengar som redan är intecknade i årets budget och de har tänkt att användas för att fortsätta utveckla polisens verksamhet. Jag skulle vilja få klarhet i dagens debatt. Vilka konsekvensanalyser som regeringspartierna med stödpartier från Centerpartiet och Liberalerna, vilka konsekvensanalyser man har gjort när man bestämde sig för att i ett pennstreck dra bort en kvarts miljard på polisens anslag samtidigt som polisen ska byggas ut mot 10 000 fler polisanställda bara de kommande åren. Svaret kanske kommer vara ja. Vi ska ju lägga transporterna på kriminalvården istället för polismyndigheten. Det är korrekt. Det beslutet fattades för 2 år sedan. Men tanken var ju inte att vi skulle ta bort den enda polisbil i Norrlands inland som idag emellanåt får ta långa transporter. Tanken var ju inte att dra undan den polisbilen och flytta de pengarna för den polisbilen till kriminalvårdens anslag. Utan poängen med att flytta över transporterna var att renodla polisens arbetsuppgifter och se till att den här polis,
bilen inte behöver åka på långa transporter utan kan vara kvar, och att det behövs fler för att öka tryggheten i hela landet. Så de här 232 miljonerna behövs ju vara kvar i polisen samtidigt som kriminalvården får ett ökat anslag. Jag skulle vilja ha besked idag. Vilka konsekvensanalyser har januaripartierna gjort? För uppenbarligen får denna neddragning konsekvenser enligt rikspolischefen. För att nå fram till 10 000 fler poliser så går det inte att dra tillbaka anslag. Man måste satsa mer på polisen. Vi behöver också vända på alla stenar, se till att locka tillbaka poliser som har slutat, ha riktade lönesatsningar för poliser i kärnverksamheten. Också se till att kunna återanställa pensionärer för att inte tappa den erfarenhet och kompetens som många poliser som idag som tvingas sluta på grund av att de faller för åldersstrecket. Och vi tror också att man behöver se över utbildningarna för att snabbare få ut fler i polistjänst. I det här betänkandet, fru talman, som rör polisfrågor så finns det tre tillkännagivanden som Kristdemokraterna står bakom. Det handlar om att ha skyndsamma åtgärder för att begränsa antalet godkända ID-handlingar. Det handlar om att inrätta vissa specialenheter inom polismyndigheten, och det handlar om en utvidgad rätt till kränkningsersättning till poliserna. Man ska säga några ord om det tillkännagivande som är föreslaget om att inrätta specialenheter. Så var det ju så att i samband med polisens ombildning till en myndighet för 4 år sedan så avvecklades vissa specialenheter som tidigare fanns. Och det är tydligt att målsättningarna med omorganisationen om bland annat bättre utredningsresultat och högre kvalitet i polisens arbete hittills inte riktigt har uppnåtts. För att bättre bekämpa exempelvis narkotikabrott och sexualbrott bör därför vissa av polisens specialenheter återinföras. Specialistkompetens är i många fall ett effektivt och behövligt sätt att bekämpa och utreda brottslighet. Vad gäller sexualbrott har det de senaste åren rapporterats om hur anmälningar om sexuella övergrepp bortprioriterats eftersom en tungt belastad polis lägger resurserna på mordutredningar. Och våldtäktsanmälningar och utredningar har lagts på hög. Särskilda sexualbrottsgrupper bör därför införas i alla polisens regioner för att säkerställa en bra kompetens beträffande den här typen av brott och för att motverka att anmälningar om sexuella övergrepp just läggs på hög. Det är positivt att en majoritet i Sveriges riksdag står bakom den här ambitionen. Och som Kristdemokraterna har gjort, som jag nämnde innan också, så har vi lagt fram ett förslag om att man också i större utsträckning ska kunna återanställa pensionerade poliser. Vi har valt att kalla det för GV-modellen eftersom Leif GV Persson för några år sedan har föreslagit en liknande idé. Och i Stockholm har man nyligen satt igång en grupp, ett pilotprojekt med 10 pensionerade poliser som redan har betytt mycket. Och den här erfarna arbetskraften, den här kompetensen behöver bättre tas tillvara, och det skulle också kunna leda till att vi kan få bättre utredningar, att de behöver inte läggas på hög, och vi skulle där också få ett bättre brottsofferperspektiv i den typen av frågor som är så angelägna. Jag vill säga några ord också om tillkännagivandet om en utvidgad rätt till kränkningsersättning för poliser. Kränkningsersättning betalas ut till personer som har utsatts för brott som har inneburit en allvarlig kränkning av hans eller hennes person, frihet, frid eller ära. Men poliser anses bättre tåla angrepp än andra. Men det krävande jobb som poliserna har innebär inte att poliser ska kräva eller tåla vad som helst. Ingen ska behöva utstå våld, hot eller kränkningar i sin yrkesutövning. Reglerna om skadestånd i form av kränkningsersättning behöver därför ändras. Och det står en majoritet i justitieutskottet bakom. Jag hoppas att det kommer hålla även i voteringen i eftermiddag. Det här är angeläget. Trots att regeringen nu har lagt fram äntligen förslag om att höja straffen för brott, alltså blåljussabotage, våld mot blåljuspersonal, så har man missat den här aspekten att poliser inte ska behöva tåla vad som helst. De behöver ökad och utvidgad rätt till kränkningsersättning. Det finns också andra delar i skärpta straff om blåljussabotage som regeringen har missat utöver att man har dragit den frågan i långbänk. Men det, fru talman, tror jag att vi får anledning till att återkomma till både i den här debatten och i justitieutskottets arbete framöver.
Jag står också bakom inte bara våra tillkännagivanden utan de reservationer som Kristdemokraterna har i det här betänkandet. Men för att spara tid vid voteringen så yrkar jag bifall till reservation 12 om en lokalt förankrad polis för att öka antalet poliser i första hand i lokalpolisområdena för att få fler synliga och närvarande poliser i hela landet. Tack! Tack för det. Då går ordet för anförande till Juno Blom, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Natten mot påskdagen mördades två unga män i Helsingborg. Båda sköts ihjäl. Nyheten om två nya offer i den ungdomsdrivna kriminella världen är mer gammal än ny. Under flera år har vi marinerats i liknande händelser. Jag ska inte mata på med siffror om antalet mord i den kriminella miljön under senare år. Det behövs inte. Vi vet hur det förhåller sig. På kort tid har det dödliga våldet exploderat ut i några förorterna runt flera av våra städer. Vi vet vad det beror på. En invandringspolitik som helt har gått över styr. Det finns ingen anledning att älta dessa grundläggande fakta ännu ett varv. Det som krävs är att Sverige försöker samla ihop sig på allvar runt de samhällsproblem som steg för steg strukturerar om samhället på ett sätt som ytterst få människor önskar. Politiken behöver ta problemen på ett större och mer samlat allvar. Brett över parti- och expertgränser behövs en uppryckning som motarbetar det slags tilltagande sociala likgiltighet som allt mer breder ut sig i samhället. Socialpolitiken lyser med sin totala frånvaro. Och detta är ett land som tidigare så starkt präglats av socialpolitiska fundament som till exempel Rita Liljeströms klassiker Uppväxtvillkor och Våra barn och andras ungar. Jag lockas nästan att skriva att Sverige är i stort behov av en socialpolitisk väckelse. Det är i vart fall något åt det hållet som skulle kunna bryta mönstret. Idag har vi fastnat i en nedåtgående spiral där politikens ovilja att öppet och utan krusiduller och utan överdrivet snegrande på opinionssiffror ta tag i problemen som bidrar till den sociala likgiltighetens tillväxt. Polisen och kriminalvården kämpar på med sina knappa resurser och otillräckliga räckvidder. Det finns många enskilda människor och sammanslutningar av olika slag som kämpar på för att kunna vända enstaka unga människors liv innan det är för sent. Det finns många enskilda lärare och rektorer som kämpar på för att bringa ordning, struktur och kunskapstillväxt i utsatta och svåra miljöer. Och det finns socialarbetare som kämpar på för att ge stöd och support åt enskilda familjer i knepiga lägen. Alla dessa insatser av alla dessa människor behöver ses, förstås och sättas in i ett begripligt socialt sammanhang. Idag har vi istället fastnat i ängsliga åsiktskorridorer där de som lyfter upp invandringsproblem ses som halvrasister och smygästigare medan de som lyfter upp hur bra allt går ses som verklighetsförnekande politrucker. Jag ser framför mig någon form av samlad kommission som kan bringa hygglig samstämmighet i de tre centrala frågorna i livet och politiken. Var kommer vi ifrån? Var står vi nu? Och vart ska vi? Dagens läge där Sverige snabbt förvandlats till ett av världens mest dödligt skjutglada länder blir helt omöjligt att förstå om vi inte tillåts se hur problem uppkommit. Problem blir samtidigt helt omöjligt att lösa om vi fastnar i fäktningar om mördarna så det mördades etnicitet och bakgrunder. Problemen är svenska, punkt. Morden sker här. Barnens uppväxt sker här. Ansvaret finns här och ingen annanstans. Ansvaret är personligt, politiskt och socialt. Politiken har allt för länge abdikerat från de socialpolitiska barrikaderna. Medan Sveriges sociala problem dramatiskt har försämrats och den svenska rikspolitiken blivit allt mer inåtvänd och samhällsfrånvarande. Det är ett svårt läge med många låsta positioner och det är därför jag nästan vill använda ordet väckelse. Vi behöver inse att vårt samhälle har stora problem och att det finns möjligheter att ta sig an problemen på ett sätt som samlar medborgare mer än vad de polariserar. Journalister brukar citera oss, men den här texten är hämtad från Vidar Anderssons blogg. Han är politisk chefredaktör i Norrköping och sätter fingret på någonting som är oerhört viktigt.
Vi har en enorm integrationsskuld. Idag är det inte någon som förnekar att vi har enorma problem att ta i. Parallellsamhällen har vuxit fram för att politiken har tillåtit dem växa fram. Och det är absolut ingen systemkollaps. Sverige är ett fantastiskt land på många olika sätt. Men vi måste ändå erkänna att allt för många individer har kollapsat under systemet. Något som vi tillsammans måste ta ansvar för. Som liberal är det självklart att alltid ta kampen när någon inskränker någon annans frihet och eller begår brott, oavsett om det har sin grund i främlingsfientlighet, kriminalitet eller radikalisering. Oavsett om det sker i hemmet eller på öppen gata. Detta betänkande består av ett konfettiregn av politiska förslag. Högt och lågt, stort som smått. Ett utvecklingsområde är hur politiken kan renodla polisens uppgifter. Jag kan förstå varför vi inte lyckas möta de stora samhällsproblemen när frågan ännu inte löst om det är skäligt att polisen ska utfärda danstillstånd eller inte med tanke på den höga arbetsbelastning de har. Frågan om danstillstånd lyftes redan 2015 av min företrädare Mattias Sundin. 2016 kom det första tillkännagivandet om att kravet på danstillstånd ska avskaffas. En utredning tillsattes och idag 2019 går det att läsa att frågan fortsatt bereds av regeringskansliet. Vi pratar om regler för var man får dansa. I min värld är det obegripligt. Jag är för mer fri dans och att polisen får ägna sig åt den grova kriminaliteten. När regeringen inte ens lyckas lösa detta kan jag förstå varför det är svårt att hantera den ökande gängkriminaliteten, dödsskjutningar, mord på kvinnor i nära relation, hedersmord, barnäktenskap, våldtäkter och radikalisering av terrorister. Är det så att när vi politiker hamnar vid rodret så blir vi rädda att göra tydliga problembeskrivningar, för vi tror att vi i samma stund ska hitta de enkla lösningarna. Vi fastnar istället i det vi kan hantera. Och varför har politiken duckat för de mest alarmerande problemen? Och då menar jag oavsett partitillhörighet. Men att ducka för allvarliga samhällsproblem är omöjligt på lång sikt. Lika omöjligt som att dölja en graviditet. Det går ett tag, men till slut blir verkligheten uppenbar. I riksdagen skyddas vi av vakter, säkerhetskontroller och tydliga åtgärder vid minsta hot för att vi ska få tillgång till vår frihet. För alla de utsatta jag mött genom åren är den verkligheten den totala motsatsen. Där är det inte polis som står för friheten, utan närstående, moralpoliser och kriminella som istället försätter individen i total ofrihet. Att känna och uppleva trygghet är en grundläggande mänsklig rättighet och en av statens viktigaste kärnuppgifter i en demokrati. Vi kan bättre. Satsningar på polisen måste göras. Höjda löner är en viktig åtgärd som nu vidtas. Inrätta specialenheter för att öka förutsättningar att utreda exempelvis narkotikabrott och sexualbrott en annan. Polisen ska förebygga, förhindra och upptäcka brottslig verksamhet och andra störningar av den allmänna ordningen eller säkerheten. Tydligt. Men vad krävs för att polisen ska ges rätt förutsättningar för att lyckas med detta? Jag har kommit nära polisens arbete och jag vet att det inte är viljan som saknas. De sliter de vill. Men det saknas en polismyndighetsorganisation och arbetsstruktur som har tillräckliga resurser för medborgarnära verksamhet. Polisen bör inte vara undanskuffad till en byråkratisk gråtonad högborg utan ha avdelningar där människor befinner sig i våra boendeområden. Då kan det förebyggande arbetet ske i närhet och tillit i området där brott ska förhindras. Jag är glad för att vi har beslutat om att vi ska ha områdespoliser. Jag har jobbat med dem tidigare, varit i ett miljonprogramområde. De fyller en otroligt viktig funktion. Men idag när man lägger det förebyggande arbetet på de som jobbar med ingripande verksamhet så blir det som att förebygga brottsligheten när man utreder redan brottet. Och jag tror att satsningar på polisen är ett måste om vi någonsin ska kunna höja statusen på yrket och få till de här 10 000 poliserna som vi har beslutat oss om till 2024. Vi följer upp alla våra reservationer, ska man säga, även de här, vad sa du, tillkännagivanden. Men yrka bifall på reservation 68. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet för anförande till Rasmus Ling, Miljöpartiet. Varsågod. –
Fru talman, polisen är en av de viktigaste myndigheterna som vi har. De har ett väldigt svårt uppdrag. Polisen möter våldsamma människor. Man möter pressade människor, desperata människor. Polisen möter också brottsoffer. Och polisen möter anhöriga. När vi stärker polisen så stärker vi också hela samhället. Polisen har genomgått en lång och ganska svår organisationsförändring. En omorganisation. Den har varit väldigt omdiskuterad, som alla partier var med på från början och förmodligen var helt nödvändig. Men det har varit svåra år. Och möjligen så har också vändningen kommit och polisen kan gå ur den här omorganisationen starkare. Under de senaste åren så har också polisen fått massivt resurstillskott och blivit stärkta. Det kommer att behöva fortsätta. I januariavtalet så finns det ett mål om 10 000 fler anställda i polismyndigheten till år 2024. Och det är ett viktigt mål, men det är inte någonting enkelt. Men det är viktigt. Och ja, varför är det viktigt? Jo, blir det fler polisanställda så innebär det också en högre kapacitet. Och polisen behöver klara fler brott. Fru talman, det är viktigt att förstå att förutsättningarna är olika i olika delar av Sverige. Också när vi diskuterar hur polisen kan fungera bättre. Att renodla uppgifter är oerhört viktigt. Och vi har haft den diskussionen om transporter med kriminalvården och polisen och vilka som ska sköta vilka. Och också gjort den pengaöverföringen i vårändringsbudgeten. Men vi måste ju också med det komma ihåg att förutsättningarna är olika. Kriminalvården finns långt ifrån på alla håll i landet. Och där de inte finns kan de ju förstås inte heller genomföra transporter. Motsvarande sätt är det ju när man diskuterar om andra borde ha hand om onyktra personer. Att vi vet ju att också det inte heller finns sjukvårdspersonal runt om i hela Sverige. Utan att det ibland kan vara avstånd till dessa. Fru talman, i höstas så skickade rikspolischefen en promemoria bland andra till oss i justitieutskottet med önskemål om olika politiska åtgärder. Det var i första hand inte inriktat just till polisen utan till andra myndigheter om att göra förändringar. Och det som var väldigt tydligt från rikspolischefen var det förebyggande arbetet. Det spelar ingen roll om vi tar in en eller två eller tre från de kriminella gängen om det står 10-15 och knackar på för att komma in. Och det som var kärnan i budskapet var att vi behöver avbryta rekryteringen. Och det är väldigt lätt att instämma i. Vi vet att när unga killar på glid som inte trivs i skolan av olika skäl kommer i kontakt med äldre kriminella i gäng och börjar tjäna pengar, börjar komma in i det, så är det väldigt lätt att de unga killarna blir äldre i de gängen och fortsätter den kriminella banan. Och ju längre man har varit, ju svårare är det sen att bryta den utvecklingen och att den som har kommit in ska få ett vanligt, hedligt liv med ett vanligt jobb och försörja sig själv. Herr talman, politik handlar ju om att vilja, att välja och prioritera. Men det handlar också om att styra. Och det är en konst. Det är inte bara hur beslut, det handlar inte bara om vilka beslut som ska tas utan också hur de ska tas och också av vem. I det här betänkandet så finns det ett tydligt exempel där en utskottsmajoritet och gissningsvis också majoritet i kammaren vill tillkännage på vilket sätt polisen ska organiseras. Det är inte ett bra sätt att styra på. När det gäller de andra tillkännagivandena så pågår arbete och det skulle inte behöva göras tillkännagivanden, vilket jag tror att
partierna här är medvetna om, men alltså ändå väljer att bortse ifrån. Slutligen, fru talman, så vill jag också instämma i föregående talares ambition om att värna friheten att dansa och att det skulle vara ett väldigt, väldigt enkelt och bra sätt att renodla polisens uppgifter med att ta bort det kravet. Med detta så yrkar jag bifall till reservation nummer 14. Tack för det. Då jag inte ser fler talare som vill delta i den debatten.